Hej Anne, jag ser du håller på och packa upp här redan för den här filmen vi ska göra om Steadicam. Precis, här har jag en form av Steadicam-kit där jag har självaste kittet, sen har vi västen och sen har man ju kameran såklart. Kameran är väldigt viktig när man ska filma. Okej, okay, så jag ska gå tillbaka bakom kameran. I det här västen har vi Steadicam-kittet och det är där det ingår, för först måste man montera ihop den här lilla anordningen som där vikter och sånt ska sitta på. Och det man ska börja med, att det här är ju väldigt enkelt, det är bara att slå fast en pinne i en platta. Men på plattan måste vikterna motsvara kamerans vikt, om man kollar till olika fysiska principer i och för sig. Men det här ska balansera, det ska bli lika mycket vikt här nere som det är här uppe. Är ju planen. I samband med den här lilla armen ska det vara lika mycket vikt här som det här. Okay. Så att inte kameran vippar runt, men inte också heller att den här håller sig balanserad, så att att inte det här väger så mycket mer än kameran, utan den måste röra sig i samma tempo som kameran. Jag tackar. Sen lägger vi på den där plattan. Den sitter redan fast på kameran från ett tidigare uppdrag jag har gjort. Och då är det bara för mig att slida på kameran på plats och låsa. Nu kommer den där. Så. Nästa steg är ju att sätta på armen. Och den består, det finns tre delar till armen. Man kan välja antingen den långa eller korta underarmen. Och det är lite hur vad du vill ha kameran, eller vad du vill ha, alltså vikten och kamerans position avgör väldigt mycket av det här. Och rörligheten, för den rör sig ju så här runt dig med armen. Man kan antingen ha den så att den kommer lite längre ifrån dig hela tiden åt alla håll, alternativt den lilla kortare, så att man har bara lite mindre radie här på sig. Jag har alltid gillat den större av någon anledning. Men du är lite mer begränsad än större. För vill jag komma runt ett skarpt genom en dörröppning till exempel, så får jag inte glömma bort att den går en bit utanför min kropp här. Och skulle jag använda den korta, så hamnar den mycket mer, den hamnar den precis i bredden av min kropp om jag har kameran nära kroppen. Som du ser. Så går den inte knappt någonting utanför min kropp. Så att men jag tyckte att det är mer stabilt med den här längre. Men jag tror det är en smaksak om man tycker det är smidigast. Och sen tar vi på självaste kameran. Just det, jag har missat den där. Man måste också ha den här lilla sprinten emellan. Sådär. Och det här kan man sätta ihop alldeles själv, du behöver ingen hjälp från någon av oss. Nope, det går på ett par väldigt kort stund att sätta ihop. Och nu är nästa steg är ju som sagt balanseringen. För kameran måste vara rak på sidan och rak här fram, den här plattan. Och som ni ser, nu är den lite sned där. Så då lossar jag den på skruvarna och slidar plattan lite bakåt. Har du en gång ställt in det här bra, så behöver man inte ställa in så mycket i fortsättningen. Så det här är en sån där liten småbild, får den på perfekt läge. Det ser väldigt bra ut sådär. Okej. Okay. Så då är du klar för att exakt, nu är jag klar för filmning. Och det enda som man måste tänka på är den här fjärden här. Den kan ställas in här.
alltså hur högt och lågt den ligger. Och det viktiga här är att har man en tung kamera så måste den vara mycket mer spänd än en lätt kamera. Och det är just för att kameran ska hålla sig på en viss ganska rak nivå när den ligger ner. Så att den har möjlighet att gå ner och möjlighet att gå upp. Och skulle man ha en väldigt tung kamera och för lite spänd fjärden att kameran hamnar här nere, då är det inte bra. Och är det för lätt kamera att kameran håller sig här uppe hela tiden, då är det inte heller bra. Då har den ingen bra balans. Så den ska få hålla sig ganska rak här, när den bara kameran ligger. Okej, så vi ska sätta dig på test nu. För jag ska ta min DSLR och handheld. Yep. Och sen ska vi gå ut och sen ska vi se om vi kan se skillnaden. Det kan vara spännande det. Yes. Kanon. Okej, tack så mycket. Yep.